Hallå, hallå, ny vlogg. Joakim. Jag tar det bara den jävla musik på. Du är lilla sjöjungfru för fan. Nej. Jäklar. Ja, nej men ringer hon mig. Ja. Men vad gör du? Nej, det var telefonsamtal. Ja, nu sitter vi här. Var är vi någonstans? Vi är Älvsjö typ. Ja, Älvsjö ja. Ja, du har hämtat lite koffeintabletter. Jajamensan. Så jävlar. Jag tänkte att det kan vara bra. Och sen när ibland kan det vara, man kanske inte vill dricka, men man kanske inte är något törst, så man inte vill, egentligen vill dricka någonting. Nej. Så då kan man bara ta en koffeintablett och bara... Det är smart. Men vi måste hålla oss alerta. Ja, precis. Det är en tvådagars på GE. Ja. Och vi är på väg till Orrefors. Ja. En följare som har hört av sig om ett ställe i skogen, ett hus tror jag. Och så han berättar massa, men jag är så jävla glömsk, jag har ju glömt bort vad han sa. Men det är ju bara bra egentligen. Ja. Alltså för att det blir mer spännande också, för då man vet ju ingenting heller. Nej. Jag vet bara att jag för mig att han sa att folk hade liksom, hans polare blivit så rädda så de inte kunde vara där. Och så, lite sånt där. Så det var det som fångade mitt intresse lite. Ja, men sånt är kul. Ja. Så var bättre, men jag tror han får berätta lite mer när vi åker dit. Jo. Men... Jag vet inte om jag var så här långt söderut tidigare. Nej, men det är kul. Så är det kul. Kul att se Sverige lite. Hallå, hallå. Så, nu har vi en liten rast där. Ja. Ute i skogen. Hur är det här borta? Måste kolla lite hur det ser ut. De gräver efter någonting. Det är en sån här perfekt filmplats man vill göra en cool film. Typ med någon maffiaboss som så här ska avrätta någon. Och så gör de det med sandhögarna. Ja. För det är så bra för att det döljer insikt överallt. Sen kan man bara hissa sand över. Exakt, smart. Ja, nu är det GPS. Ja, vad var det för favoritfilm då? Favoritmaffiafilm, vi tar en kategori här. Ja, Gudfaren. Gudfaren, en klassiker. Mm, jag gillar den. Sen finns det ju... Sen finns det den där Scarface. Ja, Scarface, den är bättre. Alltså jag gillar Scarface mer än... Ja. Men att... Men det finns ju många bra maffiafilmer. Maffiabröder. Ja, Godfellas. Ja, det är Maffiabröder heter den på. Ja, den är riktigt bra. Men ja, då har ni våran topp där. Godfellas och Scarface kanske. Jag såg den bara för någon vecka som Godfellas. Ja, men den håller fortfarande. Nu ska vi leta efter Sibylla. Vi har Joakim, men man behöver inte ens säga till den. Han har redan lagt in den i GPS. Ja. Så nu kommer vi. Sibylla klassiker. Ja. Yes, då är vi framme i Orrefors hos Joakim. Amen. Vem är du då? Joakim heter jag. Ja. Sysslar lite med YouTube och kör lastbil, det vill jag göra. Ja, du är en lastbilsvlogg, eller hur? Så om ni är intresserade av lastbil, och vad gör du med på vloggen? Eller? Det är ju mest lastbil jag gör, liksom jag filmar när jag jobbar. Ja. Ja, det har liksom blivit min grej. Ja, men det är ju kul. Så nu är jag bara in och kollar om ni gillar den. Och sen, du kommer ta över vloggen för idag. Mm. Så det, om ni vill följa vad vi gör så gå in på kolla på hans kanal. Mm. Exakt. För det kommer bli kul. Och nu ska vi dricka lite kaffe här. Yes. Sen blir det spökhus. Okay. Så här får jag säga att jag gillar hans namn, Joakim. Ja, det är enkelt. Det är fint. Jag är rätt glömsk så det är bra. Det kommer man ihåg. Det är ett fint namn. Det är mindre namn vi behöver komma ihåg och det blir väldigt lätt för mig att komma ihåg det. Ja. Sen är jag, det tredje. Ja. Ja, nej, men nu har vi ätit lite så här korv och grejer och pratat spökhistorier, laddat upp. Så nu ska vi ska kolla på husbilen vi ska sova. Amen. Och det verkar ju hända jättemycket i era hus här också. Du har ju berättat hur mycket som helst. Mm. Det finns mycket konstigt här, men... Det är inte, vi har inte berättat det liksom, till allt för många. Nej.
Så att så, folk tror att man är idiot då. Ja, så. Så att... Nej, vi håller det lite hemligt. Ja. det händer ingenting, jag skojar. Ja. Nej, men det går till spelen då. Jaha, här är vårt hem. Joakim, vi har kommit upp oss. Ja. Lite. Ja. Nej, men ja, det är skitschysst att vi får bo här i. Vad är det man säger? Mi casa es su casa. Ja, det är bra. Ja, men... Fan, jag har ju åkt långt. Klart man ska sova lite gött. Nu packar vi upp, det är lite snö ute, men det är nice. Ja. Då känner Joakim sig hemma. Ja, precis. Lite norrländsk. Yes, nu är vi framme vid huset då. Och vi ska in där, så vi kommer göra ett intro där inne. Ja, men sjukt! Ja, men shit, är det där ni ser? Nu kommer Sara sen. Hallå! Välkommen till en ny spökjakt. Och här står vi med Joakim. Jajamän. Som har bjudit oss till... Mörkaste skogarna i, var är vi någonstans? I Småland. I Småland, oj oj oj. Och när du skrev ju till mig om det där förut, vad har du upplevt här i huset förut? Jag har ju varit här vid två tillfällen innan och alltså det är ju en obehaglig känsla, det är det ju. Speciellt uppe i ett rum där kameran även har slutat att fungera. Och sen har man liksom känt yrsel, alltså man har blivit snurrig nästan som ja, men när man är salongsberusad. Ja. Och det roliga, du visar fotot för Joakim och han bara pekar ut rummet på bilden. Jag visade ju en bild på själva kåken utifrån och då pekade ju Joakim på ett fönster och frågade, kan man komma dit? Och jag bara, ja det kan du absolut göra, men varför vill du dit? Varför? Så att han drogs till ett speciellt rum och det är ju faktiskt det rummet där jag har känt av saker själv innan. Ja. Jaha Joakim, fan det ser ut som du står i en jävla porrklubb här. Så jag... Den röd lampan. Nej men nu är vi i husbilen här. Mm. Och klockan är typ 4. Så det är nice. Det blev en spännande natt ändå. Ja. Vi kommer inte avslöja vad som hände, men... Det får ni se i filmen. Men det är alltid kul att vara ute. Och... Nu ska vi sova. Sen upp. För imorgon ska vi vidare. Precis. Ja. Det är skönt att sova. Har du något visdomsord att säga till tittarna innan... Visensord. Ja. Lita på känslan. Lita på känslan, ja. Det var fan smart. Det ser smart. Dagen efter. Natten har skördat sina offer. Pigga idag, eller? Ja, jag trodde jag skulle vara trött faktiskt. Du var uppe tidigt, eller? Ja. Kommer inte ihåg om det var sommartid eller vintertid. Jag kollade på klockan, ja. Men... var nog 9. Ja, 9:30 kan vi säga. Okay. Kollar du kalsongerna om de var bruna eller? Ja, jag fick byta dem. Ja, bra. Det var 3 som gick in dit. Ja, 5 kom tillbaks. Ja. Ja, då har jag druckit in sån här äldsta kopp. Det är bra, det var god att dricka. Ja. Fint ju, fin mugg. Ja, nu sitter vi och kollar på lite klipp. Oh, det är små. Yummy. Oh, that's a lot. Sen blir det åka vidare. Mm, yeah. Sådär då, då är du hemfärd. Eller hem, vi ska vidare. Men, ah, vi får tacka så mycket för gästfrihet och kaffe och allting. Och, ja, det var slitsa. Och glatt sällskap. Jättetrevlig familj också. Jättesnälla. Ni är jättesnälla. Ja, det har lyckats hosta dem. Ja. Men ja, vi drar väl vidare då. Ja. Och in och prenumerera eller kolla på hans kanal och sen gillar ni det så prenumerera. Lastbilsvloggar, familjevloggar. Så de är underhållande. Eller hur? Pappas kanal är bra. Ja, ha det bra. Samma. Står vi i bilen igen här efter besöket hos Mr. Pink med familj. Fan,
Jag träffar aldrig någon otrevliga. Nej. Alla är för trevliga. Nej, skitbra. Solen skiner, snön är borta. Vi är på väg till Alvastra klosterin där faktiskt. Jag vet inte om vi har sagt det, jag tror inte det. Sagt det tidigare, tänkte du? Nej, i vloggen. Ja, nej, jag tror inte det. Det var väl att vi... Det var ju snack om att vi skulle avslöja det. Ja. Jag för mig. Nej, vi ska dit nu i alla fall och filma lite sådana här vyer som ser ut. Vi ska tillbaka dit och göra en spökjakt senare i natt. Ni kan ju kolla hur vad det är faktiskt. De har gjort en film så jag kan lägga den här. Nej, men jag lägger den ner i länken. Så tror jag att Roger spritts på din, men inte de där också. Med Lars från Paramedia Skåne. Så har de en film så lägger jag den också. Det är fan att de har den. Har du ätit middag eller frukost? Frukost har jag ätit. Inte middag. Inte middag. Jag börjar alltid med middag. Så. Tvärt emot. Det blir typ en frukost som blir bara som en lunch. Ja. Faktigt. Det är så jävla sjuk grej, vet du, när vi var hemma så han Mr. Pink. Det spökar jättemycket i deras hus. Och jag ska fråga honom om jag får lägga in. Han filmade i sitt kök. Alltså det är det värsta jag sett. Det är så poltergeist. Så jag frågar om jag får lägga in en länk här också. Till hans videoklipp. Det är köksluckor som man... Så, nej, det var sjukt. Det är aktivitet. Och jag såg ju faktiskt när jag kom in. Vi hälsade på dem först. Tittade jag, sneglade upp mot så här, det var en trappa upp. Så jag ögonvrån så att det är någon som går förbi där uppe. Så jag tänkte så här, han har väl en till unge där uppe. Så bara nej. Så säger de, vi ser ofta så här skuggor och sånt där. Och det kände jag där också. Precis, det var ju... Jag hade ju ryggen också när jag hade ju ryggen emot där så när du såg, men sen tittade ju dit. Kände jag ju alltså någon energi. Ja. Så... Men sen var det den som kände som bara försvann det. Typ. Ja. Vi får väl tjata lite på den så kanske vi får komma tillbaka någon. Ja, jag tror det. Det är inte så mycket grejer där, så det... Jo. Men det är bättre att spara till filmen. Och så blir det bara brutala grejer. Ja, shit. Vet du det? Det är det. Och det är sån där grejer jag har ju tagit upp med dig. Att mer saker kan göra. Ja. Så här, och det är ju typ sån där grejer jag försöker så... Ja. Menar att det kan hända. Kan jag berätta en grej, vet du? Hans fru kom hem från jobbet och då sitter en kniv rakt genom dörren på... Det var dörren till källaren. Ja, precis. En stor jävla kniv så här rakt igenom. Jo. Så han ringer till han, Joakim. Och du satte kniv i dörren? Han bara, vad fan skulle jag satte kniv i dörren? Så, och då är det ju typ troligen en ande som har bara dragit där rakt över väggen. Det är ju... Vem gör så annars liksom? Men det är sådana där grejer att det är sånt där som de kan göra. Om de har kunskapen för det och alltså själva styrkan för det, då kan ju någon göra sådana saker som har skett där. Men då är det ju sådär att då tror ju folk, kan tro att det är bluff och bla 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 bara för att sånt där säger man bla bla bla. Ja. Men bara för att det är så massivt och sådär, så kan man göra sånt. Men det är fullt möjligt om man har kunskapen och styrka för att göra det. Ja, och just det här med skåpluckorna. Ja. Det är sånt som vi brukar titta på YouTube och säga att det där är fejk. Ja. Men jag tror inte att det är inga människor skulle fejka någonting. Det och hans barn sa ju också att så här, de såg ju massa grejer också. Jo, men precis. Jag hörde, men de har ju sett allt möjligt med barnen. Ja. Men de var modiga. Ja, jag kan säga att det var ju så här att min förmåga kunde känna av. Då var det så här att de där barnen, det var ingenting som de har inbillat sig. Nej. Och barn, de är mycket mer öppen. Ja, de är öppna. Så att grejen är ju att om det är de vuxna har sett mot faren, det de har sett. Mm. Kan du tänka på att barnen kanske har sett 10 mer. Ja, ja, exakt. Så är det möjligt. Kanske inte säger det. Ja, precis. Men
men på sen var det bara som exempel att för att barn då rent naturligt så ser de mycket mer än vi vuxna. Ja, men i alla fall vi kommer åka nu i 2 timmar till och sen syns vi där borta eller i Grunlin och så. Så going in stones. Vi är vid Alvastra klosterruiner från 1143 står det. Gammal rackare. Ja, det var på nacken. Men hit kommer vi återvända sen i senare natt efter våran live på Barnmannakorset. Och så kommer vi göra en film härifrån. För jag tror att det här stället kan bli bra. Nu ska vi till Barnmannakorset. Och jag kommer inte ihåg vägen så vi får googlas fram. Och Joakim är kartläsare. Och han sköter sig bra. Jävligt bra. Hur känns det att kartläsa? Ja, det känns... Det funkar. Ja, det är bra. Men det är så här... Det är så här på länkarna ibland. Ja. Det är så här grejer så att man kan inte läsa vart vi är. Ja. Jag brukar ju förväg, jag brukar skicka så här länkar. Ja, så här hit ska vi. Så jag åker in Barnmannakorset. Ja. Det blir spännande. Ja. Här är trädet, jag kan ju berätta lite. Det var ju här de hittade hennes barn. De hängde i den här trädet. Så den har ju, det var ett träd som stod upp där. Så de hängde på 2 stycken. De hade dränkts först borta i ett träsk. Så vi tror faktiskt vi vet var träsket ligger. Och sen hade de hängt upp dem där. Liksom. Här står hennes namn på den här. Ah! Hon hette, vad hette hon? Det är en Anna Stina Bro, Samuels dotter hette hon. Och hennes hus är här borta. Det var första gången vi kom hit. Vi kom hit mitt i natten. Det är helt becksvart. Då ska du leta efter husgrunden. Så vi fick ju gå så här, du vet. Kan det här vara den? Kan det här vara den? Inte så jävla lätt att hitta. Men då är det liksom bara chansa. Ja, vi hittade den där skylten. Jag vet inte om den fanns då. Eller om vi hittade aldrig skylten. Och det här. Folk har blivit klösta i den här. Ibland kan det ju vara att det som kan vara så här övervuxet så att man inte ser fast du... Nej, det var gräs. Det var ju... Nej, det var inte alls det. Det var ju för fan mitt i vintern, jag skojar. Men det var mörkt, var det. Mm. Och det finns, alltså, som du ser där nere, där är en stenhög till. Mm. Så det var en massa så här som... Men här var det. Lite hus. Ja, men det är ju bara en liten stuga. Åh, liksom. Oh, så du. Mm. Trögrenen, ja. Ja. Varför? Ja, det är jag tänkte på varför. Du såg den bara ding. Ja. Undrar om jag fick det. Jag tror jag filmar den. Jag tänkte samma sak. Jag tänkte också fråga dig. Anna. Var det som rörde trädgrenen? Det var väldigt märkligt. Jag tror jag filmar det. För att det där... Du ser ju ingen annat. Du ser ingen annat. Nej. Det var ju bara det. Ja, bra början. Direkt när Joakim kommer här, då blir det så här... Vad heter det? Poltergeist. Det är bra det.
Men här, de har ju röjt och det var träder. De har röjt ner. Det kanske gör att det blir mer livat nu. Ja, sånt kan röra om energier. Att, så att det liksom att... Ja, det kan börja hända grejer. Vem har vi med oss? Det är Mr. Joakim. Vanligt. Och sen har det kommit lite gäster här. Vilka är ni då? Marcus Svensson. Daniel Johansson. Ja, ni är nyfikna av det paranormala också. Ja. Precis. Och ni... När är det era tjejer nu här, eller? Ja, precis. Sitter nere i bilen just nu, men de kommer lite senare hit. Och en hund också. Ja, precis. Ja. Nej. Bonus. Nej, men det var ju trevligt. De kom här och sällskapade oss lite. Käka lite korv. Snacka lite skit. Precis. Frysigt. Du ser, han har tröja. Det här är riktig viking. Fan, det är svinkallt där. Här ligger en chorizo. Väl tillagad. Vi kände att vi började slut på kolet, så vi tänkte att vi måste skapa nytt. Ja, den värmer oss. Ja. Är det okej att vara med live, eller? Jaha. Ja. Så ska jag, vem har ni här då? Vem är du? Ted. Ja. Ja, och sen har vi nästa... Marcus. Ja. Och Jakob, välkomna. Tack. Och ni är också kolla spöken. Ja, det är nice. Det är nice. Men jag har fan inga kläder på er. Nej. Det blir en fan. Ja, lyssna. Lyssna där igen. Rörelse här nere. Är det okej att ni är med live för sen? Ja, får jag bara säga vilka ni är då, så... Ja, Linda. Veronica. Samantha. Nathalie. Ja, välkomna. Tack. Nu står vi... Det händer inte, den där börjar lysa nu. Statisk. Den lyser för rörelse där nere. Om du... Ja, försöka runda den där då. Se om den byter sida liksom. Yes, jag fick det på film. Vad säger du? Första gången man är med på Youtube. Ja, känns det då? Ja, då jävla vurpa. Betyg, ni som kollar vurpan. 1-10. Jaha, nu har lite av natten gått här och vi... Ungdomsgäng har åkt hem nu och vi håller på med lite spökjakt här. Joakim, han rastar hundar. Det är hans nya syssla. Sen har vi Sofia som har kommit och hälsat på oss. Det är lite vlogg här också. Det är så dubbel... Hej! Trippelvideo. Man ser vad du väger. Oj, vilken stark hund. Så. Håller på att göra ordningen lampa här. Ja. En hund som är väldigt bra. Och... Ja, vi ska fika nu tänkte vi lite här. Men... Ja. Men hundarna bara springer runt. Ja. Ja, nej, men vad kul att du dök upp här och... Ja, jätteroligt att få vara med. Ja. Så... Och ta med roliga hundar också. Ja. Ska vi se. Bara lite kaffe och... Ja, du hade med sig bullar. Bullarna var bra. Du... Bullar, vet du. Oj. Bullar och kaffe. Så blir vi igång sen igen. Ja. Yes, spökjakten klar här på Barnmannakorset. Och vi åker vidare mot nya äventyr. Jajamän. Joakim blev knuffad som en liten ragdoll. Ja, jäklar vad han flög. Ja, det var faktiskt roligt. Kanske inte för Joakim, men... Nej, men det var en riktig upplevelse. Nej, det får ni se sen. Vi ska inte spoila dem mer. Men... Ja, för vi fick det garanterat filmen av galan. Jag ser det. Lätt hjärnskadad, eller vad heter det, hjärnskakning. Ja, det är liksom... Det enda som är så tråkiga i er hela, det är ju det som det tidiga som var dagens händelse. Det är inte dagens händelse längre. Nej. Alltså det är ju inte dagens händelse, det var ju han som vurpar ut de ungdomarna. Ja, men... Ja. Men... Så bara... Så är det då, kanske är det jag som åker dit för över dagens händelse. Ja, det är inte utslutet. Ja, Sofia får bra betyg. Vi har fått muffins, vi har fått bullar. Två kannor kaffe. Ja. Energidricka också. Mariekex låg där också. Mariekex också. Allt. Ja, det var bra. Mycket bra, mycket bra. Nu blir det Alvastra klosterruin då. Ja. Har du någon känning innan? Jag känner att
Jag har en känsla av att vi kommer få uppleva mer där än vad vi har fått göra hittills. I alla fall vad jag har fått vara med om. Jag vet inte vad ni upplevde innan jag kom då. Men... Nej, vi upplevde inte jättemycket. Nej. Det var lite ljussensorer som gick igång lite sånt där på, i live. Liksom. Mm. Och lite 360 och sånt där. Mm. Nej, men jag har en bra känsla inför det. Ja, jag har också lite faktiskt, så jag hoppas. Ja. Det är kul med nya ställen också, tycker jag. Man... Ja, ja, absolut. Och det sen var det var fint där när vi var och kollade. Mm. Så, munken, vi kommer för dig och jag ska kolla på dig. Jajamän. Ska vi komma och vikta oss? Ja. Oj, vad jag har att vikta mig. Ja. Oj, ja. Oj, så bufflasad. Jag är så jävla kört, ja. Hoppa upp lite. Jag kan ställa mig på botten. Jag kan krypa upp på den där grejen där. Sen så, alltså. Hallå och välkomna till ännu en spökjakt. Och nu är vi i... Var är vi nu? Alvestra kloster, heter det så? Ja, klosterruin, ja. Ja, det är lika... ruinkloster. Så... Klosterruin. Ja. Klosterruin. Lite nya grejer här som du vill prova. Små bjällar och sån här... Den här är bara så att rör man den lite. För den ska jag bara sätta på helt så. Ja. Alltså så att den klickar. Men redan innan klicket, när den bara touchar den lite. Det var... Kommer åt den. Så lyser den upp. Och du har en hel hög här som du vill lägga ut. Ja, gud ja. Det har inte för den. Det kommer ännu mer. De här verkar också vara känsliga. Ja, men sånt där kan ju vara... Och starka och bra, så att de syns ju. Det ska vi testa här och lägga ut lite sånt där. Mm. Och bara, ja, händer inget så händer inget. Och det vore ju jättehäftigt om jag tror man de kan funkar. Gilla det. Och fjärrar då? Ja, om det är någon barn här kanske det är kul att pilla på det där. Mm. Har du testat dem eller? Ja, det kan vara kul. Det är alltid kul att prova nya grejer. Ja, men eller hur? Jag la på sig med alla... Så det är gott fatt där, så det är bara ni oh, nice, nice. Tar när ni väl känner för. Här ligger EMF och sånt där. Jag la alla verktyg här liksom. Mm. Nu blev det lite så här konstigt spökjakt. Vi hade så lite tid. Ja. Vi bara såg helt plötsligt att klockan var 5. Och... Eller nej, den kanske var 6 till och med. Ja, så, ja, det har säkert hunnit blivit. Som sagt, som vi sa, tiden går fort när man och har vi ska upp och jobba och sen ska vi hem typ 3,5 timme eller något. Tyvärr. Så jag tror vi kommer återvända dit. För det känns som det finns mer att hämta där. Oh, ja. Särskilt när vi hittar nu just en sån här som låg på golvet. Ja. Så, ja, vi får se. Mm. Men, ja, det var väl det, eller? Ja. Så, tumma upp och dela och gilla. Eller, prenumerera klockan och allt det där. Ja. Ja. Hej då, här måste vi iväg. Hej då. Hej då. Ni är nu när ni... Oh, tack för den. Så härlig lampa. Nu är det ju faktiskt ljus. Eller vad filmar du? Jag filmar. Jaha. Det vloggar slut. Mm. Vi... Ja, fan. Vänta, gryningen kom tidigare innan vi var klara. Ja. Ja, gud ja. Fick avbryta. Mitt i typ. Jag trodde, då när du sa att klockan var 5, då trodde jag att klockan var 2 timmar... Ja, tidigare. Ja. Men det är fortfarande vintertid som man, alltså, ja, men, i huvudet. Ja, och sen så... Så man blir lite lurad. Ja. Men... Nej, men gud, jag har liksom så här helt inte tänkt på tiden när jag varit här. Nej. Det har varit så... Ja, men det är ju så roligt liksom. Ja. Så att... Nej, men det var jättekul att du kom med också. Det var skitkul att få vara med. Ja. Och... Joakim också glad, det är inte han den enda som är psychic. Så nu blir det jag som blir konstig. Nu är det jag som är konstig i gänget. Så det inte var jag som är konstig i gänget. Längre. Jag känner mig utanför. De sitter och bara pratar så här konstiga känslor och sånt där. Ja, pratar ett annat språk som inte Johan kan här. Nej. Men det får jag hoppas att det blir många fler gånger. Ja, du får nog haka på gäng igen. Du skötte dig bra. Rätt bullar som sagt. Ja, precis. Det är det som avgjorde. Eller hur? Jag, det var det som satte. Ja, vi satt i bilen och så här. Ja. Hon pratade lite mycket, men bullarna var ju bra liksom. Kaffet var bra. Ja, då, vad pratade vi om? Nej, Sofia.
Nej, vi skojar. Nej, men nu ska vi mot Stockholm och du ska till Karlstad, va? Karlstad, värmländska skogarna. Så först den hem. Ja. Nej, men jag tänkte säga det då när du drog på vloggen här att jag har ju hundarna med mig. Ja. Så när ni gittar så ska vi ta en promenad här. Ja, men härligt. På ruinerna. Se om ni får något mer då. Ja, det var ju skitkul. Ja, hej då. Hej då. Hej då.